nu fick jag ju den här frågan lite i förväg. Så att jag hann ju tänka lite på den här då. Och då tänkte jag att jag borde ha haft något så här färdigsnickrat, superfyndigt, lite skojsigt svar. Det har jag inte. Jag kom inte på någonting heller. Men sen så tänkte jag lite till och så landade jag att så här, nej, 2023, det är hälsans år för mig, har jag bestämt. Och i detta då holistiska hälsoåret så ingår att jag ska vara så snäll mot mig själv. Och då tänker jag att jag bara ska säga snälla saker om mig själv. Även när man frågar en fråga som denna. Så att jag tänker säga att jag är snäll, för jag är snäll. Jag tänkte säga att jag är driftig, för jag gör mycket saker. Och sen så tänkte jag säga att jag är orädd också. Inte så rädd för att misslyckas, helt enkelt. Jag vet inte om man får säga så här, men jag är ganska mycket vinnarskalle. Eller inte vinnarskalle, men jag gillar att liksom, när jag bestämmer mig för någonting, då gör jag det liksom fullt ut, var det än må vara. Och jag hade ganska många år stretat emot den här gravidprylen. Det var min kille som ville ha barn. Jag var inte jättesugen, men sen så till slut då, så trillade jag över kanten och kände att men nu är det. Nu har jag landat i att jag också vill försöka få barn. Och då blev det liksom ett projekt för mig. Så att jag tror min första känsla, om jag ska vara riktigt ärlig, var nu så här, jag satte den liksom så här, jag fick, yes, jag fick det där, vad det nu är, plusring, jag minns inte på den här stickan. Så att det var nog det första, tror jag. Och sen så blev det nog någon form av skräckblandad förtjusning. Den är nog mer normal, den tror jag väl alla känner. Så. Jag minns inte riktigt, men jag tänker att det var Niklas. Men jag minns inte hur jag gjorde det eller om vi liksom bara tittade tillsammans. Men den jag däremot minns att vi berättade det för, som det blev lite mer roligt så där, det var att vi hade då, så superambitiös som man är med första gången med den på smällen, så hade vi tryckt ut liksom ultraljudsbilden, lagt i ett kuvert, så hade vi bjudit min mamma på middag på restaurang och så gav vi henne det här kortet, för hon hade ingen aning om att vi försökte. Och hon öppnar och undrar varför vi vill ge henne en igelkott. Och då, jag har aldrig sett en ultraljudsbild, liksom så här, mamma, du har ju ungar själv. Så här, hon fattade ingenting. Hon trodde att vi ville ge henne en igel. Det är så konstigt allting, liksom en igelkott. Så det kommer jag aldrig glömma. Hon förstod sen att det var en bebis och blev hon glad och bölade. Men den här igelkottsstoryn, den sitter kvar. Det absolut bästa med att vara mamma, det är att den här vardagslyckan är så konstant. Den hade jag inte innan jag fick barn. Det är också ett litet vardagshelvete, för man är ganska jobbiga med de här små barnen till och från. Men att ha den här grundlyckan, du vet, att bara kunna titta på sin unge och bara känna att man älskar den här personen så fruktansvärt mycket. Eller att den gör någonting roligt, den ser ut på ett roligt sätt, den gör något gulligt. Det är så himla mycket att man får. Så att ibland så får jag panik över så här att när de blir äldre då försvinner det. Jag förstår att så här, folk känner att småbarnsåren är skitjobbiga. Men jag förstår också att det är mycket det man saknar när man blir äldre. Så att jag försöker att vara i nuet, försöka uppskatta det trots att man är pisstrött och allt så här. Det mest utmanande är helt klart den här känslan av att man alltid kan göra mer. Jag tror att det är så många som kan relatera till det, att det här att man inte räcker till och hur mycket man än gör, för du kommer aldrig till en punkt med dina barn där du känner så här, nu där fick jag till, nu är jag klar liksom. Hur bra dag du än har haft med dina barn så känner nog de flesta i alla fall att man kan alltid göra mer. Och den känslan är liksom jäkligt bökig, tycker jag, att brottas med, och man måste landa i det där att vara good enough liksom, och att good enough faktiskt också är good enough. Ja, det kom vi på därför att både jag och Niklas, då, min kille, vi tycker det är väldigt kul med så här teknik och innovation och framtid. Vi är såna här space age-nördar, älskar sci-fi och sådär. Så att vi brukar vara ganska snabba med att hoppa på nya grejer. Och har varit och slaskat i liksom kryptobranschen och NFT-marknaden ganska länge på ett privat plan och tycker att det är jättespännande. Och sen har det liksom inte funnits någonting liknande i Skandinavien, ett liksom seriöst NFT-projekt. Så att då tänkte vi att så här, men då borde väl vi skapa det, och så försöker vi skapa någonting som vi själv tycker vore vettigt och bra. Och hur kul vore det inte då om Skandinaviens första NFT-projekt dessutom är kvinnolätt och kvinnofokuserat. För det vi vill är ju att det ska bli som ett enkelt, lustfyllt sätt att så här,
ta sina första stapplande steg i det som kallas för webb 3. Så internets nästa utveckling kan man säga, och vår framtid. Och då är det ganska coolt om vi lyckas få med oss liksom kvinnor på det första steget. För det är alltid snubbarna som är där och trampar upp stigarna först. Så att det är liksom vårt mål med att bara öppna ögonen och dörrarna. Inte krypto webb 3 för brudar helt enkelt. Skitkul är det. Jag vet inte om jag är så himla kreativ. Jag känner mig inte så kreativ. Och jag har väl aldrig varit liksom den här tror att någon ska liksom inspirera mig från ovan typen. Utan jag är väldigt mycket hårt arbete. Jag bestämmer mig för någonting och sen så ser jag till att det funkar. Så att jag skulle säga att min kreativitet är nog snarare min förmåga att faktiskt driva igenom saker som jag tycker är så värda att lägga min tid på. Det är nog mer det. Ja, vilken ångestfråga. Hela världen är så här fylld med intressanta människor. Den första som jag så här tänker på, det är att hela min uppväxt, och fortfarande nu om man ska vara 100% ärlig, så var jag besatt av Marilyn Monroe. Josef Marilyn skulle jättegärna få komma på min middag. De jag egentligen allra mest vill träffa, tror jag, det är nog ta med tusan mina kompisar. För att jag träffar dem alldeles för sällan, så som livet är. Jag är liksom glad om jag får till det några gånger per år. Så att Marilyn får sitta på ena kanten och sen så tar jag nog mina andra tre bästisar, tror jag. De får ta de andra platserna. ME är en väldigt bökig typ av sjukdom som handikappar, kan man säga, hela ens personlighet och hela ens varelse. Personer med ME har ingen förmåga, eller väldigt liten förmåga, att skapa energi och behålla energi, vilket gör att man är extremt trött. Det är bara en av liksom en miljard olika symptom. Man har smärtor, ångest, det finns jättemycket bökiga prylar med ME. Att leva med någon som har ME, det är som att leva med vem som helst som är liksom kroniskt sjuk och som kämpar mot någonting som är jäkligt bökigt och som har kidnappat ens liv. Det är ju att för mig har det blivit att jag har varit i princip ensamstående, kan man säga, i liksom långa perioder. Eller jag har känt mig så, därför att min kille har inte haft möjlighet att liksom vara den förälder han har såklart velat, men det har inte funkat. Det har liksom inte varit möjligt. Han har ju i långa perioder liksom bara orkat typ ligga ner och titta på TV, och då det lirar inte jättebra med så här att ha en tvååring och en femåring och så här. Det enda man vill ha, det finns ju här klassiska, så här, den som är frisk önskar sig tusen saker, den som är sjuk önskar sig bara en. Och det stämmer sig himla väl, för att det enda vi vill ha är en fungerande vardag. Jag vill kunna gå till parken med mina ungar och min snubbe och se min kille gunga tintan, och så kan jag spela fotboll med Iggy. Liksom. Det är det jag vill. Jag drömmer inte om några, sen måste vi åka till Maldiverna, sen måste vi göra det här och här. Utan så här, jag vill ha det här normala. Vi är liksom jätteglada om vi kommer iväg på bio alla fyra. Det har vi lyckats göra två gånger nu och det har varit fantastiskt och vi är jätteglada för det. Man ska uppskatta sin vardag, vill jag tipsa liksom alla om. Det är vardagen som är livet, verkligen. Ja, det är svårt att ge tips, för att jag tror att man måste resa genom hela den här, så här känslomässiga resan som man gör när någon man älskar blir så sjuk. Hade jag fått önska så hade jag landat i acceptansen mycket, mycket tidigare. Så att ett tips kan ju försöka vara att så här, försöka känna in vad man känner. Då kanske det går lite fortare och hamnar i den här liksom acceptansen. Och acceptansen handlar inte om att jag menar att man ska, ja, nu är livet så här, det finns ingenting att göra. Absolut inte. Niklas ska bli frisk, så är det bara. Utan acceptansen är att just nu är läget så här. Hur kan jag leva på det bästa sättet just nu? Försöka liksom ratta livet utifrån så som det faktiskt ser ut, istället för att sörja det som inte blev eller längta efter det som man hoppas ska komma. Första gången, ska jag säga, det här misstaget gjorde jag inte om andra gången. Jag packade ju med mig någon slags outfits. Jag packade med mig kläder. Och det känns bara så här, så puckat. Jag förstår liksom inte. Men jag hade någon bild av att så här, så drar man på en sån härlig tröja, kanske någon leggings, tofflor, glider runt. Men nej. Det bästa som finns är att gå runt i den här, så här superslitna sjukhuskortan som 4000 andra kvinnor har haft innan. Så den är så len liksom, så det finns inte. Och sen så de här strumporna, de här liksom stora menstrosorna.
Och sen så kanske man tar sig från sängen, men mest så ligger man ju i den där sängen och bara gullar, eller gjorde jag, med sitt lilla barn. Så att jag hade noll intresse av att sätta på mig någon slags kläder. Så att kläder som man har på vägen dit och hem, fine, men resten var ju bara, jag förstår inte vad jag tänkte. Däremot så vill jag tipsa om någonting som var skitbra med sig, som jag gjorde båda gången, och det var en förlängningssladd. Därför att det är trevligt med liksom, kanske lite mobiler om man liksom vill titta lite, eller någon liten dator. Jag gjorde kejsarsnitt, så jag var kvar ett par dagar båda gångerna. Så jag hade lite tid till sånt. Och då vill man inte behöva mecka och gå och sätta någon kortsladd eller något hörn. Sådär, utan en förlängningssladd var jättebra. Nej, det hade jag inte riktigt. Det enda som så här, tydliga minnet som dyker upp vad gäller typ mat och vara på smällen, det är att en tvärtom-craving, eller så här, en av mina favoriträtter blev typ förstörd. Och det är så här jättesorgligt egentligen, men Niklas hade ansträngt sig då. Det här var när jag var på smälla med Iggy, mitt första barn. Och så hade min kille då ansträngt sig att göra en av mina favoriträtter, som så här lammfilé med tomatsallad, jättehärligt. Och när jag kommer in genom porten till vårt hus då, där vi bor i lägenheten och trappar upp, så bara känner en så äcklig doft. Alltså så jag håller på och bara, vad är det för äcklig vidrig doft? Och ju längre jag kommer upp mot min egen ytterdörr, desto starkare blir den här doften. Och så öppnar jag den här ytterdörren och bara slås av den här vidriga. Det var som ett lik hade liksom bara så här slängt sig över mig. Och det var ju då Niklas som hade lagat den här fantastiska lammfilén. Sen dess så har jag inte kunnat käka det, och det är 10 år sedan. Det är bara så här, satte sig i mig, och jag har ingen aning om vad som hände, men det var någonting som bara så här förvrängde mina sinnen. Så att någon slags anti-craving då, aldrig mer lammfilé. Ja, alltså jag skulle säga att lejonparten utav bemötandet har varit jättefint. Jag har alltid liksom beskrivit mina följare eller bloggläsare, om man nu så kallar dem, som mitt digitala tjejgäng. Det är liksom en ge och ta relation. Det handlar inte om att jag står någonstans och kräker ur med saker och matar dem med grejer, utan de bollar tillbaka ganska mycket till mig. Har man varit någon form av liksom offentlig person i 10 års tid, så är det klart att man får ett gäng bajsmackor och en släng av sleven. Alltså det hade varit konstigt annars. Tråkigt och trist tycker jag att folk liksom väljer att lägga sin egen så otroligt dyrbara energi. Alltså ens energi är så himla dyrbar, att man då väljer att lägga det på att gör någonting negativt för någon annan istället för att rikta den inåt. Jag har så otroligt svårt att förstå det. Så länge jag vet vem jag är och att jag vet att jag är en snäll och schysst person som försöker göra snälla, schyssta saker. Jag försöker vara en rimlig människa liksom, på alla sätt och vis. Då måste det vara det enda som betyder någonting på riktigt. Jag vet hur jag är som person, och det måste få vara det viktigaste. Man kan säga mycket sådana saker innan, att det här, jag hade massa idéer, och nu ska jag resa, nu ska du vet. Och sen kommer den här lilla diktatorn då, liksom. Jättegullig för vissa, som är fortfarande diktator. Så att det där tycker jag är liksom, det får man lite kasta ut genom fönstret, så får man bara se vad man lyckas skrapa ihop för saker. Men en grej som då är viktig för mig att försöka skrapa ihop, det är det här märkliga begreppet och egen tid som man aldrig hade hört innan man var förälder. Och som sen blir så här, det viktigaste man någonsin har hört. Men alla som följer mig på Instagram vet att jag snor åt mig de här liksom stunderna på fredag och lördagkvällar. För då har jag som en återkommande story att när ungarna har fått sitt fredagsmys, de har käkat glassen, chipsen, vi har kollat på filmen och de har somnat. Då kommer min dator upp på magen i sängen. Då har jag en unge här och en unge där. Och sen så går jag till min liksom garderob så här, där jag har en gigantisk skål med godis som jag plockar fram. Och sen lägger jag den här, och sen så ligger jag och skyfflar så här och kollar på någon liksom film eller serie. Och där har jag kanske en och en halv timme, kanske slinker iväg till 2 liksom, där jag bara får vara med mig själv liksom, och bara fokusera på vad vill jag ha just precis nu. Och jag vill alltid ha godis och serie och ligga ner. Liksom. Det är det jag vill ha. Så att, för mig är det är heligt. De timmarna i veckan, de natttimmarna är heliga för mig. Det som har kanske chockat mig mest, det är den här oron som man kan känna för sina barn. Den här liksom
jag är en väldigt orolig, alltså icke-orolig person. Men vad gäller ungarna så kan jag bli precis tvärtom. Jag kan se liksom en leverfläck och bara cancer! Liksom att de får i sig någonting. Om inte äpplet är sköljt liksom, så känner jag också bara, hur mycket kemikalier är det i det här? Liksom, och ditten och datten. Så, här. Så att den biten hade jag... Fast jag hade nog inte velat veta om den innan. För då vet jag inte om man hade vågat skaffa någon barn. Så känner jag nog. Ja. Nej, så jag hade inte velat veta om den heller. Ingenting, säger jag. Får säga ingenting på den här frågan. Här, angående bollar i luften så vill jag bara slå ett slag för att ta bort ett gäng bollar. För att jag har själv jonglerat så jäkla många bollar i så många år. Och det har ju gjort att jag har blivit mer eller mindre knäpp i perioder och mått väldigt dåligt. Och varit nära väldigt bökiga saker. Så att jag vill på intet sätt uppmuntra folk att liksom, ja, det är inga problem. Du tar fram benet bara och grejer. Så har du lilltån också. Så. Utan nej, jag känner så här, om man kan ta bort någonting så försök att ta bort någonting. Olika saker har olika plats i olika tider av ens liv. Så det är okej att ta bort någonting nu. Det kan återkomma senare. Liksom. Försök inte trycka in allting nu. Och är det så att det inte är någonting som går att ta bort och det fortfarande är för många bollar och du måste ta fram lilltån, be om hjälp. Var aldrig för stolt för att be om hjälp. Det är inte fel på något sätt att få hjälp av någon. Man är aldrig ensam i det här. Det finns ingen som har det här perfekta livet och man aldrig behöver ha någon hjälp i sitt vardagsliv. Alla kommer älska ett förslag om så här, ska vi inte turas om och så här, jag hämtar dina ungar på föris liksom en gång i veckan eller en gång varannan vecka. Få tillbaka den här bykänslan. Jag tror att vi behöver bykänslan. Vi tar hand om varandra, vi hjälper varandra. Det behöver inte vara liksom att här sitter en familj och där sitter en familj. Och sen har alla, båda har liksom bökigheter. Utan så här, försök knyta ihop familjerna, hjälp varandra. Oj, min största dröm. Jo, jätteenkelt. Det är att ha en normal vardag. Det är det enda jag vill ha. Ja, det är det. En normal vardag. De var faktiskt olika. Alltså, jag har ju fått båda mina barn med planerat kejsarsnitt. Det var jätteviktigt för mig. De här planerade kejsarsnitten har varit fantastiskt fina båda två. Men det andra, med mitt andra barn, det var mycket, mycket, mycket nojigare. Inte därför att jag var rädd för liksom, det sättet att föda eller något sånt där. Utan för att jag fattade vad som väntade. Alltså att det kommer ut en person. För att när jag fick mitt första barn, jag är ingen klassisk barnperson. Det var min kille som ville ha barn och sådär. Jag har aldrig varit så superintresserad av barn då faktiskt. Sen så fattar jag att det är en människa, en person redan från början. Så är det en väldigt tydlig person där. Och då bara så här, okej. Det här är en riktig person och så får man en relation till den och så den här enorma kärleken. Så att nästa gång jag skulle få barn, då visste jag ju så här. Då var det inte det här, kom en liten gullig bebis till. Utan då var det så här, nu kommer min andra person. Vad ska det bli för person? Och tänk om den här personen, blir det problem med den här personen? Alltså kommer den vara skadad? Kommer den ha problem? Då fick jag den här oroskänslan. Så det var väldigt... Det var en väsentlig skillnad att jag bara visste vad det var, hur stort det var, det som väntade. Men det gick ju bra och du är en fantastisk liten människa. Nu har jag två fantastiska människor liksom. Om jag var helt ensam, då skulle jag fortsätta vilja ha det precis så. Jag skulle bara vilja vara helt för mig själv. För det var någonting som jag värdesatte väldigt mycket innan jag fick barn, just att vara 100% för mig själv. Det får man ju väldigt lite av nu då liksom. Så att då skulle jag bara vilja helt själv ha en gigantisk skål med godis. Det här är som mina fredagskvällar ser ut då när barnen har somnat. Och sen så någonting härligt att titta på. Mitt drömjobb när jag var liten, det var ju, då var jag ju bara 1000% övertygad om att jag skulle bli nästa Madonna. Carola först, Madonna sen. För jag höll på enormt mycket med musik och liksom, jag höll på med det här ända tills jag var 30 och höll på att traggla den här sabla musikbranschen. Så att jag fick faktiskt göra det jag drömde om när jag var liten. Jag fick släppa min skiva, spela in min fräsa musikvideo och så här. Sen gick det inte särskilt bra, men det är ju en annan sak. Ska vi kolla? Okej. 2440. Vad kan detta vara? Jo, då ska jag berätta att det här är ju då
takhöjden i vårt hus. Vi har köpt ett hus på Gotland. Ett totalt renoveringsobjekt som vi då håller på att bygga om och renovera från liksom scratch. Och då har jag byggare som bor där, fantastiska snickare. Och vi håller på att smsa hela tiden fram och tillbaka. För att det är en grej att renovera och det är en annan grej att renovera på distans. Men det går väldigt bra för att de är väldigt influensvänliga byggare. De filmar allting. Den här snickaren har nämligen ett eget så här segelbåtskonto som är ganska stort. Så han har en massa GoPros som han brukar filma sig själv med. Så han filmar varenda dag så får jag så här mycket content på grejer som de har gjort. Det är otroligt härligt. Så det var det. Det var helt enkelt takhöjden på vårt hus. Vi håller på att planera kök. Ägg. Finns det ägg, finns det mat. Då kan man göra omelett, äggröra, stekt ägg, kokt ägg, äggmackor. Finns det ägg, finns det mat. Ketchup. Ingen småbarnsfamilj har väl inte en gigantisk flära ketchup i kylen, tänker jag. Ska jag inte göra reklam här, Dora, men det finns en färdig vit sås. Från ett företag som gör mycket såser. Färdiga såser som man kan spruta ut. Och jag har då upptäckt väldigt djävulskt att sprutar man den här såsen så äter mina barn vad som helst. Så att den måste vi aldrig. Jag tror vi har 3 eller 4 sådana liksom, flaskor i kylen nu. Jag har tagit med mig oräddheten från min mamma. Den tycker jag känns jätteviktig att visa mina ungar att man ska våga göra saker. Och att det är ingen fara om det inte går som man tänker sig. Så här, man misslyckas hela tiden. Så jag tänker att det är viktigt att visa att man är orädd och att det är okej att det inte blir som man tänkt sig. Då gör man något annat eller så försöker man igen. Och sen så från min pappa så tar jag nog med mig en så här lekfullhet och barnslighet. Han är som ett stort barn, han fyller 80 år men han är liksom fortfarande som ett stort barn. Vilket jag tycker är underbart. Så den är nog plockat från pappa tror jag. Jag säger ofta min mamma på den här frågan. Jag nämnde till exempel det här huset på Gotland som vi köpte. Och det är mycket, mycket tack vare henne. Vi har liksom letat efter en plats där vi har kunnat landa tillsammans med en familj på lov och helger. Därför att de senaste åren har varit liksom ganska tuffa för mig. Då jag har liksom man har ett sommarlov, det är så här 6-8 veckor. Där jag kuskar runt med barnen i liksom en resväska till en det ena, en det andra stället. För att jag vill så här hitta på saker, jag vill skapa minnen, jag vill ha en lovkänsla. Jag vill inte sitta hemma i vår lägenhet i 8 veckor. Liksom. Så att när vi då slank över det här huset av en ren slump, då var min mamma... Jag hade tänkt tanken, så här, tänk om det finns en liten dröm. Liksom. Skulle det här nu, det verkar ju liksom så bra... Men jag vågade inte liksom säga det högt. Men hon var bara så här är perfekt, det är klart, det här är ett hus, det är så här ska ni köpa, här kan ni landa som familj, det är skitbra. Och då så här bara, ja, då bara förlöste hon allt det där. Och det kommer bli skitbra och då kommer vi ha ett ställe där så här, Niklas kan lika gärna ligga där och vara sjuk som att ligga här. Och då kan vi anpassa allting ut efter hans behov, för han kan inte resa, det går inte att hoppa runt för honom. Så då har vi ett ställe där vi faktiskt kan landa på somrar och lov liksom. Och det är mycket tack vare henne. Även min pappa som är så genomsnäll och genomgenerös. Liksom. Genomgenerös, verkligen. Och sen gillar jag överlag bara människor som orkar stå på sig. Jag läste en grej från Madonna igår, jag vet inte om ni såg. Delade ut ett pris på Grammy-galan. Och hon skriver en text på Instagram som bara handlar om att så här, återigen så har jag gjort någonting bra. Hon valde att dela ut ett pris till en artist som är transsexuell liksom, och som slår in dörrar och så här, banar väg för andra. Men återigen så överskuggas det av så här, ageism, sexism och bara piss i kvinnosyn. Hon skrev det så himla bra. Så här, jag kommer aldrig bett om ursäkt för hur jag ser ut eller vad jag gör. Jag kommer inte börja nu. Liksom. Och jag är jätteglad att så här, vara en trailblazer för de människorna som kommer efter mig, så att de förhoppningsvis ska slippa lite mindre ut av det här. Och hon är bara så underbar. Man kan tycka vad man vill om Madonna, men hon är... Nej, man kan inte tycka vad man vill om Madonna. Man får nog tycka att hon är så jäkla bra. Förstå hur många bajsmackor hon har fått under de här 5 decennierna eller vad det är som hon har hållit på som artist. Och hon bara kletar av sig bara... Jag fortsätter. Nej, men jag tror på det här. Det här känns bra. Liksom. Och så bara fortsätter hon och så är vi andra så himla tacksamma som får komma efter henne. När hon har trampat upp stigen. Fler sådana.
vill jag ha.